precis när. Det föltes dritbra, men det gjorde. Ja. Liksom. Jag ska ju peka ut att det är enda teaterstycke eller teatergruppen som är med på Lukan Finnmark i år. Är det mycket övning som går i där? I akkurat det här inslaget så har jag inte övat så väldigt mycket. Men vi har ju gjort teater i 9 år. Så tillsammans har vi nog övat ganska mycket. Fortell lite vad teaterstycket handlar om, bara för oss som inte har skönt det. Det är liksom en sån att vi snackar ju norsk och samisk, och så det är till de folkan som snackar lite sån slövat samisk då. Att de. Ja. Då tusen tack till dere. Ja. Och så ska vi sätta över till scenen. Scenen.